Vira och Viola tills hon varit tillgångar till. Åtminstone kommer Viola en gång och berättar. Ja. Ja. Och Signe vet hon skulle göra. Mina, jag var ju Signe. Ja, men hon är uppe. Gammal hår. Ja, det är ju det kommer tio härifrån. Men de vet nog hur det har sett ut. Jo, ja, det är ju bra i min. Ja, det är ju en som är viktigt att ta. Hon är ju så bra. Och det är ju nog Viola. Fredrik finns ju. Och Etel. Ja, hon har en viktig bra i min. Vi samlar en ska vi säga, arbetsgrupp som arbetar med det här miniatyret och biblioteket. Och nu ska vi försöka få reda ut lite begrepp hur det kom till hela det här miniatyret. Vi ska lägga åt Erik så får det berätt. Ja, det var väl nog egentligen Gösta Karlsson och jag som kläckte idén. Att jag har ju alltjämt, sen vi nu började med det Bjärgasprojektet, var intresserad att bygga upp en miniatyr över det Sandvik-området. Hur det såg ut som till jag var barn. Då man ser på Sandvik idag så kan man ju inte tro att det har funnits så mycket hus där som är faktiskt gjort på 30- och 40-talet. Så det var nog närmast liksom den tanken att vi skulle få en miniatyrmodell över Sandvik. Och vi startade så småningom, vi kallade ihop en massa intresserade personer som vi visste nog hade lite anknytning till Sandvik bland annat och som nog var lite händig i fingrar. Och så samlades vi en kväll på Bjärgas och så hade vi två experter med oss från en byggmästare Nylund och Kackor som har en egen arkitektbyrå som kom med oss och gav oss en hel del goda råd och tips så vi skulle bära oss åt. Och sen så hade jag träffat Anna Korsnäsbo på ett seminarium på Inerpes och visste att de höll på med ett liknande projekt och så ringde jag och frågade om vi får komma till på exkursion och syna lite hur det har börjat se åt att bygga upp Korsnäs. Och så att vi skulle få lite tips om vad material de använt till exempel och hur det har gått i väga. Och vi for till Korsnäs och vi var ju väldigt imponerade av deras arbete och fick en hel del goda råd. Och sen på hösten då startade vi och började med det här Sandviks område. Och i våren 92 så då hade vi här färdig och vi hade ju utställt här på Holmskola under den här jubileumsveckan. Och det här gav oss blod att dansa och det här tänkte vi att nu ska vi nog försöka med en gårdsnummer ännu. Och Per-Erik Lindström som har varit kursledare för det här projektet som var villig att fortsätta så tänkte att vi ska försöka med Holm. Och vi fick ännu mer kursdeltagare och nu har vi Holm. Projektet är färdig och vi ska ha den på utställning här på Holm på huvudbiblioteket i Holm under maj månad. Så då har folk möjlighet att komma och se på det här och bedöma vårt arbete. Och vi hoppas att folk ska vara intresserade i synnerhet de som har bott på de här båda gårdsgrupperna. Så det var en ungefär starten börja. Ja, så ska vi ta Hedi som dragar nog det här som Per-Erik som ska berätta lite hur Leis har tänkt det här åt. Ja, det var ju på, jag var på sommaren 90 när Erik Hannula ringde åt mig och frågade om jag skulle vara intresserad till det här projektet. Och med lite tveksamhet först så sa jag ju ja. Jag är ju väl intresserad av modellbygge ända från, kan vi säga, unga år. För då byggde jag mycket modeller, men det var nog lite om båtar och flygplan och cigarrplaner. Så att det var ju, det här är väl våldsamt intressant. Det var lite knepigt först tycker jag vad vi skulle få tag i material och idéer. Som Erik sa så fick vi en hel del från Korsnäs. Men en bok som vi fick lån från landskapsbiblioteket i Vasa. Det var bra för att det var en amerikansk bok. Så vi först fick på engelska men att så sen fick vi ju på samma bok på svenska.
och har ju fulla idéer precis hur man bygger ett, hur man bygger hus och hur man bygger landskap, hur man bygger träder. Så att vi fick nog bra idéer, och så var ju förstås lite experiment i början, men själv tycker vi att vi har lyckats ganska bra. Och där sa ju vi en hel del. All kursdeltagare har ju varit villig till ställa upp, och egentligen var det våldsamt kiklig. Både kvinnor och karrar. Kvinnorna har ju egentligen mig kött om färgläggas i målas. Och vi har ju då snicka och laga huset. Så att vissa material så går ju inte, så måste man köpa. Det finns hobbyaffärer som finns bra material till få, så en stor del idéer så har vi nog kläckt själv, och tycker jag att vi har lyckats ganska bra, om vi nu säger det själv, men jag vet ju inte vad andra tycker. Det får ju det avgöra det som Siri. Ja, jag har ju Lassi som en lite konstnär av alla de slag, och vi skulle kunna höra vad ha för åsikt. Ja, vet jag vad jag ska säga. Men det har varit roligt hela tiden. Och då fortsätter nog säkert då? Säkert, ja. Så länge hork bara, nu går det bra. Säkert hork då, så är det ju bra att dra roliga historier, men vi ska nog lämna idag. Vi tar det tills vi fortsätter nästa gång. Ja, jag kan ju försöka, och kanske det har glömt att få ta en av varvet då. Ja, det brukar jag göra här. Så har vi ju en både alltid allosångar och allting, går med kaffe och allting, Mildred, som ju inte är dum heller, hon brukar må då. Vad säger du? Ja, no, jag skulle säga att det här som sänden alldeles för hembyn sen, och där har jag bott gårdsnumrosin, så jag ska ställa upp och vara med. För det är ju bra åt Per-Erik som ska ledigt, och det finns tog som vet liksom som jag var förre. Och så till, för det ska ju fortsätta nästa vinter så väl. Meningen är att det ska fortsätta. Och är precis... Här är det roligt att vara, och bra kommer vi överens med Kara och alltihopa, så hej. Hej, när frågar om hej. Jag är som Mildred sa, att det behöver nog vara någon från gårdsgruppen, för annars så var det svårt. Och så har ju visat sig gamla fotografier och gamla personer som kan berätta precis hur det var, för att det finns ju någonting kvar utav all det här gårdsgruppen. Så att vi hade ju en grundkarta från Lantmäteribyrån i skala 1-2000 som vi fick ut av dem, som är från flygfotografering på tidigt 50-tal. Som var bra, och som vi tar för stora upp till i skala 1-200 som vi bygger i. Så att... Men att det är ju inte ömmet i huset som är bort redan på 50-talet. Men att det är ju äldre personer som kan berätta. Och gamla fotografier, det är ju det som har visat sig att det är, som stämmer riktigt. Ja, så har vi ju en som är riktigt både gåstomt, både till höger och vänster, Kalli, alla svår Kalli, som kan allting och gör allting. Det stämmer ju inte riktigt, men finns jag med det som inte jag kan. Ja, jag skulle vilja se vad det är som du kan. Det finns jag med det, men kan vi ju räkna upp här inte. Och så har vi Britta som är målar och är glad och alldeles, och visar oss lite folk vet i Millanåt. Jag tycker jag vill faktiskt enormt roligt. Trevligt. Och jag beundrar, jag är full av beundran inför det här deltagare. Just det här Karano som sitter här. Som kan så otroligt mycket. Och kan så skickligt laga. Exempel en lillan slipsten på en centimeter. En
skottkärro, en brunvindu med brunnembarg. Ja, det är så otroligt. Men jag misstänker nästa år så var det överbelagt, så kanske inte kan vara menat. Du har rym, allt jämt har du rym. Vi ska se. Det här blir roligt. Och så har vi ju Bengt som kan lite vad som helst. Nå, vet du. Det är ju intressant att vara med. Och det är ju bra att det är någon som är från gårdsgruppen. Haulden som jag ju har ju många gånger. Jag minns ju till lite hur det har varit. Och så får jag ju fråga då. Och försökte reda på tog det detaljer. För här finns ju detaljer som ju kommer fram som inte ju kommer så bra ihåg. Som man nu skulle tro. Men jag har varit en bra kurs. Sätta. Och så har vi Marlene som eldsjälen med målas i, som kan nästan vad som helst, så vi får vänta och kan bryställa ut metaller och kanske vad som helst. Vad säger du? Jag tror jag inte. Tror du inte? Men vi skulle nästan säga att du har kunnat måla nästan vad som helst. Nå, stugorna har jag ju målat på Sandvits. Ja, nu tänker du fortsätta längre fram. Om vi ber det snällt och grann, kommer du att måla då? Ja. Jo, jag är med och hjälpt till när småt jag och så dina med olika framgång. Men. Jo, så det har vi ju. I har vi ju dem de huset san. Eller det här montra som är i. I har vi ju Sandvik som vi börjar med och det är ju kanske lite svårt till se. Men det finns 11 gårdar i genan plus uthuset och hagar och ledor och allt möjligt. Och här är nog så nära som möjligt. Och ska vi säga dem de namnen så är det Bjergas, Eirikas, Framsto och Nysto, Andersas, Kajas, Kajsas och Lottas och Kalas Edvartas och Kalas och Kalas Nygård, det är två med Nygård. Och så Klockafryns. En lillen stugo som Sundvikas Arne bodde i. Får väl ny in invånare så småningom. Och just dess del når det här bort, men från som var sagt här, rejså från fotografier och kartor så har jag kommit fram och här nästan i stort sett alltihopa. Det är ju olika roligt till sitt och jag kommer när han som har bodd så kan det ju säga så det att det har inte varit så det och inte varit så det, men då de började skåda på fotografier och bilder så säger de, men kan man nog minnas så till orätt. Och det är ju så att det försvinner så allting ändrar, vägar ändrar och huser och allting. Men så det ser ut nu. Och nästa som var det som vi hade här brevet så är ju från Holmi. Och jag är ju med igår då. Det är ju Handelsbode som ju var centralstället där folk handlade allt möjligt, allt från hästskova till Pligga och Tiro och Lampoljo som är hejt och vad är nog hejt. Och så är det där de har telefoncentralen i Lillenstugo och kaféet där de samlas. Där var det ju ventilera veckans och dagens händelser och hit som man har. Och så har vi Bobackas, Sticka Hannas, Storstogos, Jokkas och där har vi Anders, alltså Holmströms, Astu, Barberans eller Chappans som de brukar säga och Sandmans, Augustas, Nystogo, Janssons och Sandgärds och så är det Bönhus i Betel som jag har kommit till senare. Som jag någon gång hade möter och allting där. Och det här är ju samma sak. En stor del av er är bort men vissa saker finns kvar och hoppeligen ska det här kanske förbättras ännu. Jag har mycket lättare tillaga det här för vi lärt oss på de första. Och fortsätter vi så var vi ännu snabbare och kanske sikligare. Man lär ju sig ju med man arbetar med. Jag ska fråga kursledaren vad säger om vi ska fortsätta och vad har för åsikt. Meningen är att vi ska fortsätta och det blir det väl nog. Närmast är ju Slussnäs eller Nybonda. Där är ju
Alf Slussner, den gjort förarbete ganska långt med det här vad beträffar kartor och rita upp gårda och namn satt den både det som var i folkmun och verkliga namn på dem. Så här nu väl nog ett som börjas med. Så har vi ju var nästan tänkt vi skulle dra två gårdsgrupper till vintern att vi skulle klara av det. Så att vad vi nu tar då, om vi nu har ju varit siktat lite på Strömsholm eller Stymans Tommos folk och måste ju laga. Så att hej, det är väl hej. Och egentligen så finns ju en kil som nu lämnar bort. Så är ju Hannula och här skulle jag bodlagas. Det finns ju mycket gambe. En gammal skola, där finns det bönehus och där finns ju gamla Hannula gårda och där finns det riar och så att det var ju ett intressant landskap säkert att laga av. Men vi kan ju inte laga allt på en gång så är ju väl lite på framtiden vad vi nu händer med. Ja, det är ju, om man lagar någonting så det är innan så det är ju en hel del av det som är försvunnit och allting. Och så är det ju säkert, känns väl lite skojigt eller konstigt för en del. De var med och laga det som är försvunnit. Så vi ska fråga vad Mildred säger om hur det känns de var med och laga det som där var bodd. Ja, det finns ju inte någonting kvar liksom där Menheim går stor. Men det är ju nog då kommer liksom förbi det så nu tänker man på att jag är rasprund som barn. Och det är ju mycket ställe som vi ska se som Bornholmsbackan och som är titt. Det finns ju inte någonting kvar att ha. Och nu är det alldeles vemodsfullt att ta liksom skoda på ställe och få förbi så titta och sprund som barn. Man kan ju inte säga något annat, nu är det så. Vet jag om jag hade något med till sig. Vad tycker du här du skulle kunna tänka dig till flytt tillbaka? Här tänker jag inte på för att jag bor ju vid Risehäll och det här. Jag skulle vilja få att jag håller mig tillbaka för det finns inte någonting kvar av liksom där jag växt upp. Det finns inte tåget till handelsbordet med er eller ja, Mildred sa tåg och det här ungdomar så är ju inte många som vet vad tåg är för inte ju henne tågar till Larsmo inte. Men det brukar säga att de hade en väg eller någonting och gick en åkergård eller ska vi säga på lite förståeligt svensk gärdsgård på båda sidorna och kallade det till tåg. På sommaren var det ju bra för då hostade ju djur antingen innanför eller utanför men på vintern var det full med snöd. Nu ska vi fråga Lasse som bodde vid handelsbordet som hur minns det i handelsbordet? Ja, nu var det bra att Holmi var där och jag kände mig som Holmboen och fast jag bodde 35 år i stan. Då vi arbetar med det här nu så nu har ju här kommit vissa historier om saker om kilotonnor och bensin och allt möjligt. Och så då har vi en rolig historia att berätta om någonting. Någon vet jag, men det var roligt i Holmi förr. Barnen hade mycket roligare förr än det har idag tror jag. Det kan man nog tänka sig. Vi ska kunna Kunnanby kommer att lära dem att läsa vad de har roligt för. Nej, det var bara för att det inte finns denna tv eller något sånt. Jag fick hitta på själv hur jag skulle göra. Och så var det så bra som man lagade i. Mm. Vi ska fråga om Marlene, vad hon säger om Sandvitses tog och gjorde bort och allting. Och hon tyckte ju att det var roligt att vara med och laga. Och om hon tycker att hon saknar och hur de gamla stod och sin. Ja, när jag var bara 14 år och vi flyttade till honom, men att nu känns ju här underligt i si hur jag var förr. Jag minns ju nu hur jag var så han har byggt upp det här. Och så att nu är lite underligt. Alltså här får med andra ord så får det nästan ett mig värde nu på senare tiden vad jag har på det här millatin. Ja. Nu vi har Bengt, Olle, vad du har för minne från Bobackas? Ja, no, he, vad som Lasse sa, att det var uppfinningsrike barn vi håller med, så nu stämmer nog att vi hittar nog på ett sommarna. Så kanske inte att det nog allt behöver ta
ta Åvi nu till som växer upp, men nu var det bra att bo i Holmi. Och nu på något vis är ju saknade det ju bort. Det är ju det som man ju tycker att genom skiftet så måste allting rivas, så det var ju nog lite inte så bra, för det förstört ju allting de gamla gårdar som skulle kanske kunna vara kvar. Jo, no, säkert när han skulle kunna vara kvar, men det var ju hade gett in, så det var bråttom till riv, alltså man hade rivit. Ja, det ingick ju väldigt, då det flyttade så måste det gamla rivas bort. Och någon orsak, jag vet inte, orsak, men det fick inte lämst av. Nu Kalle som ju vid Holmbo hela livet sett att i Gambegården, vad säger du, skulle du vilja ha tillbaka? No, inte vet jag om jag vill ha tillbaka, inte. Jag har ju varit i Holmbo hela livet, jag har nog gått till bord till det på andra sidan vägen. Du hade ju i Gambegården så länge stod, hade du visst som någon sorts lilla verkstad eller något? Jo, det var någon lilla snäckoverkstad. Så sa de att spela kort på vintern och det var ledigt. Det var med andra ord, det var roligt vid Holmi. Jo, nu kan jag säga nu. Och Britta bodde ju vid handelsbordet och handelsbordets Britta sa det ju. Så det var ju lite knepigt sagt. Men... Ja, han tog ju henne hem. Jag har ju anknytning både till Sandvik och till Holmi. Min mamma är ju hem från Sandvik, så jag har ju vistats det lika mycket. Och inte nu lika mycket, men en stor del då man var barn. Och så är jag uppväxt vid Holm. Men kanske inte riktigt i gemenskapen som genom att vi växte upp vid Pedersöre handelslag. Pappa var ju föreståndare. Som till som var upp vid gården, som vi sa. Som hade ju, som var i bondgårdar och så. Så det var ju så nära varader. Så det var ju en grupp för sig kanske lite. Fast man fot i varenda dag. Och var... Men kanske inte riktigt i gemenskapen som till som nu var nästan vägg i vägg. Ja, det var en härlig tid. Då har du något speciellt roligt som du skulle kunna just som säga vad du var med om och gjorde vid Holmi? Ja, vi rostade i kammaren. Och vi bobackar, det kallar vi de rostat och vi lekte med pappedockorna. Jo, vi inte Emil Rik. Ja, satt på golvet och klippt. Inte var henne mycket, men inte saknade jag att göra. Inte tror jag har... När han frågade vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Inte tror jag när han frågade. Hey. Utelekar och samla kallorna. Ja, ge mig en vink. Och spelar vi boll. Vi slog boll på vägen. På landsvägen, tänker ni. Vi gjorde det. Ja, nej. Vi var påhittig. Men jo, någon annan hyss i Holmi pojkar eller någon så det är flickorna. Han har blivit dra hej i. Det var som inte är så. Ja, Bengt säger att det gjorde det någon. De var snälla allihop. Jo, inte hade det någon. Inte hade det hyss för sig inte någon. Som alla understans att nu hände ju det lite inte som annan. Om någon Jonas så var det inte. Hej vi astupojka, det sa det ju. Så gjorde ju det vi har så åtminstone. Ja, nu tror jag att var vi runt så nu ska vi lägga åt Erik som ju vill berätta lite om framtiden när vi bjärgar så i sommar. Ja, först så ska jag vilja uppmana all det här ortbo som är intresserade av mina typprojektet att komma med. Att om det nu var så att vi startar det här Strömsholm och det här Slåsnäsområdet så tycker jag att det här att ni som är hemifrån från det här Strömsholm och Slåsnäs att ni ska komma med. För att som jag redan har varit påpekade så är det omöjligt för en främmande person liksom, som inte har växt upp på området att känna till all små detaljer. Hur dörrarna var placerade, hur det såg ut, hur fönstret var till exempel och all uthus. Att fast man har kartorna så kommer man ändå till kort att ska börja med det här små detaljer som till exempel varmat vetgrytorna. Placera var slipsten vi hade i knuten eller var vi hade andra knuten. Och det är små detaljer som gör en hel del till helheten. Så jag tycker det är viktigt att ni kommer med ni som är intresserade av och det här. Så ska vi försöka göra en minst lika bra modell utav Strömsholm och Slåsnäs.
Förrän vi avslutar det här kaffesitsen så skulle vi vilja överlämna en blomma åt Per-Erik Lindström och tacka för det här arbetet jag har lagt ner på det här miniatyrkursen. Jag vet att det är åtskilliga timmar som har lagt ner både till studera det här olika böcker och tidskrifter som gäller det här miniatyrbyggen och sen till göra allt det här materialet. En stor del har gjort där hemma, till exempel färga, sågspån i olika nyanser som vi har byggt upp det här landskapet av och sikta sand och prova olika material, takmaterial och forma träd och buskar. Och förstås vi har gjort en hel del på kursen men liksom det har nog alltid lagt en provmodell först så vi skulle ha någonting att gå efter. Så nu vill vi överräcka en blomma åt den som fordrar mycket köjtsel och omvårdning. Alltså du ska inte vara riktigt utan att göra något av den här kursen är slut. Så varsågod och håll till godo. Tusen tack. Ja. Jag tycker jag inte är värd att blomma. Allihopa har säkert bidragit till det här så bra som jag var. Jag tänkte. Det beror inte bara på mig inte, utan det är nog allihopa. Tack ska ni ha. Talkokvällarna vid Bjärgas så startar tisdagen den 11.5 från klockan 18.00. Och så håller vi på varje tisdag ända till senhösten. Och vi har många projekt på gång. Bland annat så ska vi fortsätta med våra gärdsgårdsbyggen. Vi ska lägga en ny gärdsgård runt Andersasgården. Och så har vi ju det kvarnbygge som vi ska fortsätta med. Och ett vedlider har vi konstaterat att vi måste ha. Och så ska vi inreda en handelsbord från 50-talet. Vi har fått en hel del föremål från Kjöviks butik i Kakkor. Så vi ska försöka återskapa en gammaldags butik. Och så har vi ett rum till inred på vinden som vi ska ha för textilier och för utställningar. Och i Andersasgården så där ska vi sätta upp vävar. Vi ska åtminstone ha två vävar igång i sommar. Och kvinnfolket ska fortsätta med olika sorters handarbeten hoppas jag. Först nu så blir det mattvävtalko. Vi ska klipp mattra alltså för jag tror att vissa färger håller på att ta slut. Och så den 5/6 så då får vi på en studieresa till Harström. Vi ska fara och se på Harströms kvarnar och få sakkunnig guidning där av Einar Nyfors som har varit med och byggt upp Harströms kvarnarna. För att vi har kommit till det att vi kommer till korta nu när vi ska börja med det här övre våningen på kvarnen att vi måste få se först hur liksom maskineriet är uppbyggt och hur de här bärstockarna ser ut som ska hålla upp hela maskineriet. Och så ska vi ta mat på stundas och så ska vi gå till Karins textilstuga och se på hennes fina textiler som hon har samlat sedan hon var 8 år. Sen efter maten och Karins textilstuga så då fortsätter vi till Malax och där ska vi göra ett studiebesök. Vi ska se hur de har lagt upp förvaringarna av sina kläder som de har. De har kommit längre än oss. De har katalogiserat en hel del av sina kläder och så har bland annat så har de skaffat förvaringslådor. Och det ska vi ta en titt på hur de har förvarat sina textiler i Malax. Och vår traditionella sommarutfärd så blir det i juli. Eventuellt så blir det en kryssning på insjöarna i mellersta Finland. Och eventuellt besök på någon museum och vad vi nu hittar på glasbruk och mera dylikt. Och museet så kommer att vara öppet alla söndagar i juli från klockan 12 till 17.00. Och sakkunnig guidning kommer att finnas på plats och då har man möjlighet att dricka kaffe under sommarsöndagarna i juli. Och i juli kommer vi också att ha en anställd person på Bjärgas som ska syssla med katalogiseringsarbete och vi hoppas att vi ska få Rosmarie Back som var där i sista sommaren och gjorde ett fantastiskt arbete. Och vi kommer att få besöka många olika grupper i sommar. Det är flera grupper som har redan bokat in sig och de vill ha både kaffe och guidning. Så jag hoppas att folk ställer upp att jag
får ta kontakt med olika personer att de ställer upp som med guidning där i sommar. Bland annat så kommer vi att få två busslastar från Sverige. Det är svenska lantbrukare som kommer ut till Finland och hit till Asmo. Och de ska då bland annat besöka Bjärgas i augusti. Det här var nog i stort sett vad vi kommer att syssla med på Bjärgas i sommar. Och jag hoppas att både gamla och nya talkoarbetare söker sig dit. Så välkomna allihop till Bjärgas i sommar. Ja, du får säga att du får nog veva ett uppdrag. Ja, det tar vi. Om du vill ha så att vi vet det dig. Ja, jag ska veva upp det också. Jag ska veva upp det också. Jag fick en. Det är på mannen vid det här. Kanten. Jag tror jag tyckte att sonen var väldigt god. Jo, det händer läsa ett eller annat. Jag läser om den gamla russet. Ja, men det har varit några gånger på bokhjul. Ja, det har varit Jag har inte gjort det.